Ett stall. Det var ett stall hela tiden. Det var precis som de sa. Och vi som är visa avvisade det. Ja, det var knacka på dörren egentligen. Jag känner mig så dum. Alltså alla de här Zacharias och Elisabeth och Eden och alltså, de har ju lett oss hit och vi har bara tyckt de varit konstiga och dumma. Ja, det känns lite dumt nu faktiskt. Mm. Att man inte liksom tog dem på allvar. Så vis. Nej. Nej. Inte så visa, som vi skulle lyssna direkt. Det hade gått mycket snabbare. Ja, ska vi? Jag känner mig dum och förvirrad och korkad. Ja, men jag känner mig alltså elak och rak och jag bara bestämmer hela tiden. Jag känner mig bara obetydlig och liten och det känns inte som vi liksom har här att göra riktigt, förstår du? Alltså så. Nej. Vill en kung träffa oss? Liksom? Men alltså jag känner ändå en känsla av att vi ska gå in, alltså som att han vill träffa oss även fast vi är ändå liksom trots. Alltså även fast vi inte är så visa och kanske inte ja, men varit så snälla hela tiden. Nej. Ja. Kungen vill ha oss som vi är. Ja, precis. Okej. Ja, men okej, vi kör, vi gör det tillsammans. Ja, hänger okej, jag hänger med sen. Och bra grej. Oh, att jag inte gjort det hela tiden. Nej. Okej. Nu kör vi. Nu går vi.